Och som sagt, vi hoppas att Rosby hinner fram till middagen åtminstone. Ja. Och gör han inte det så kommer Rosby och Torbjörn tillbaka imorgon. Ja, precis. Som av en händelse har de en punkt imorgon och kommer att berätta mer. Men jag tror vi också får höra Rosby i eftermiddag. Det här var väl ändå ett bra, ganska bra... liksom, jag ska inte säga att avsluta dagen, för det är det ju inte. För rätt så många av oss ska ju faktiskt vara med på middagen. Vill du säga några fantastiskt välvalda ord som avslutar den här dagen, eller ska vi bara säga vi ses imorgon eller vi ses ikväll? Eller? Nej, men jag tycker det kan väl finnas lite anledning. Den här, jag inledde ju den här märkliga dagen i morse med att konstatera att vädret är som det är, och trots alla bedömare och opinionsundersökningar så föll valet i USA ut på det sättet det gjorde. Och jag ska väl erkänna då i morse att jag tänkte så här. Ja, tänkte jag, oavsett vad som händer under den här dagen, under själva mötet, så kommer ingen av er i publiken någonsin, tror jag, att glömma det här höstmötet. För ni kommer liksom alltid att förknippa det med de här två aspekterna. Så att det minnet är ju märkligt, men jag tror att ni inte någonsin kommer faktiskt att glömma det här höstmötet. Och jag hoppas också att en liten del av anledningen till det, jag tror att en del av anledningen till det är personer som vi har bjudit in och som har fått möjlighet att dela med sig av sina tankar och idéer och föreställningar om många olika saker som berör oss och vårt arbete. Och jag kan tänka mig att det finns saker som har sagts på scenen idag som gnager och skaver, eller hoppas det nästan lite grann, eller hur? Ja, det gav jag också uttryck för i morse. Vår tanke med det här mötet är ju att tillhandahålla arenan och mötesplatsen. Detta är inte, vill jag vara väldigt tydlig med, ett tillfälle för Riksantikvarieämbetet att kommunicera vad som ska vara den rätta synen på vad vi gör eller den så vägen framåt på det sättet. Utan jag tror jag blev väldigt glad i morse när kulturministern också började bolla alla bollarna. Va? Det här är inte så enkelt, och hon välkomnade hela den debatt som har dragit igång och rasat under hösten framför allt. Och jag tänker att det är en väldigt klok hållning. Va? För att vi kom tillbaka till det också i någon av diskussionerna här när vi... Birgitta Johansen drog upp det här med World Value Survey och Sverige som världens mest extrema land. Va? Och att vi kanske ibland är väldigt snabba på bollarna och vi tenderar att springa efter vad vi tror är liksom någonting. Och det konforma kommer fram. Jag tror att vi behöver mer av olika möten mellan grupper, mellan olika yrkeskategorier, människor med olika bakgrunder och tankar och idéer. Och det har varit tanke bakom höstmötet att försöka vara den mötesplatsen, men inte att underskatta publiken. Och det var ju en annan av talarna som var inne på det temat, då, att det är viktigt att visa respekt för publiken. Och när jag själv var museichef på Historiska museet så försökte jag jobba efter devisen att vi ska aldrig underskatta besökarnas intelligens, men vi ska heller inte överskatta deras förkunskaper. Sen kan jag då personligen tycka i det här sällskapet så kan jag tycka att min devis nu är nog att vi ska aldrig underskatta deltagarnas intelligens, men vi ska heller aldrig underskatta deras förkunskaper, för att de mötena och de samtalen jag har i pauser, det ger mig oerhört mycket värdefullt att bära med i det fortsatta arbetet med att leda Riksantikvarieämbetet. Så att för mig har det här varit en jättebra dag. Men det är otroligt bra P3-övergång då till att säga att det är ju nu också som vi fortsätter. Vi kommer fortsätta med ett mingel precis här utanför då i den här lokalen som ligger precis här bredvid. Minglet är till för alla. Alla är välkomna även om ni inte är anmälda till middagen ikväll. Och middagen ikväll startar 7:00 och då fortsätter vi prata. Viktiga delar av höstmötet. Mingel och middag ska inte underskattas. Exakt. Nej. Och inte minst imorgon när vi har en ny strålande dag framför Absolut. Oss. Jag ska säga också en liten detalj. I den här fickan som ni har så finns det liksom, om man bläddrar in i mitten så ser man att det finns ett litet hemligt budskap. Och där står det, du har valt att delta vid middagen, om någon nu har gjort det. Då är du placerad vid bordnummer, och så finns det ett bordnummer där.
För det är så här att vi ska lämna den här lokalen. Här ska vi äta middagen. Här kommer borden att ställas ut. Man kommer att se bordsplaceringarna. Man sätter sig vid det bordet som man är placerad vid. Och det kommer även finnas en liten karta där utanför. Mm. Ja. Det var väl det. En liten detalj kvar då. Jag inledde ju också när jag presenterade dig och Emil. Stå upp Emil ett tag här. Då jag kände att jag var lite tuff med er. Alltså så här, ni var de billigaste vi kunde hitta. Och så där. Kommer du kunna klara det här nu och företräda publiken? Och jag överlämnar det till er. Om ni tycker att Helena och Emil har gjort ett hyfsat jobb så får ni ge en liten applåd. Så här. Vad säger ni? Då så. Tack. Då kör vi väl lite mingel nu. Då kör vi lite mingel. Tack för idag. Så länge.